Märta! Hon var där. Märta! Var har du varit? Du får inte springa iväg. Är det där eller? Lätt begynner ni. Jag kan bryta huvudet! Märtas nya grej är ju att leka död. Varför vet jag inte, men hon tycker väl ganska roligt att vara död. Märta! Den döende dandrun. Lätt lugna ni! Du skulle ju gå ju. Det är ganska gulligt sätt att bli arg på, men det är liksom så här lite småjobbigt. Fan vad jobbig hon är.